¿Quién está? Libérame, o. Este me confer den retalinje som har k elikamen 4 og m elikamen minus 1. Så har vi y elikamen kx plus m. Så har vi y elikamen 4, k er 4, x minus 1, m er negativ 1. B. Så har vi y elikamen 0 multiplicer med x addera med 3, m er 3. Så y elikamen 3. Det var ekvation. C. Så har vi y är lika med 1 multiplicerar med x, addera med 0. Så har vi y är lika med x.